devan sen där morgon. Jag låg i bingen och drömde om nåt. Jag inte minns, men klockan var över, helst ville jag bara sova. Men vakna av ett från lägenheten ovan, en man skrek. Jag hörde springande fotsteg, barn skrik, kallar bara lite nog fel. Känslan började sprida sig i min kropp. Situationen lät vidrig, stopp, som inte det var tidigt. Någon låt av en livlig sort, jag hörde ett och jag hörde en. Om inte någon rycker in kommer han fan ta mörden. Jag ska upp med telefonen och slå 112. Eller rent av gå upp och knacka på. Men nej, jag tog bara på mig mina kläder och drog hemifrån så fort fötterna bär mig. Yeah!